Hej! Jag tänkte säga lite hej från Australien, från Noosa. Tänk om vi kunde fungera utifrån vad som fungerar för oss och vad som är sant för oss. Och inte köpa in i andra människors synpunkter och åsikter, tyckanden, tänkanden och agendor. Så hur skulle det vara? Skulle det vara mer frihet för dig att skapa det liv som du faktiskt verkligen önskar och vill ha? Så att skapa vårt liv och att vara i skapande är att välja hela tiden. Välja. Utan att ha så mycket förväntningar på hur det kommer att dyka upp eller hur det kommer att se ut. Så vi kan alltid göra nya val. Det finns inga misslyckanden, det finns bara val. Och allting som vi väljer skapar vår framtid. Så vad kan du välja idag? Som öppnar upp för mer möjligheter, som fungerar för dig och som ökar din glädje för att leva. Och när vi är i det här skapandet, då öppnar vi också upp för pengar att komma. Så det blir som en biprodukt. När vi är i skapande så öppnar vi också upp för att ta emot pengar. Det var en liten god morgon till er alla. Vad kan ni välja? Vilka härliga äventyr kan vi ha idag? Hej då!